här har vi unga vackra Rigmor från klassiska tiden. Mitt klassiska 90-tal, min nya artistpolare då. Stora syster. Ja, just ja, från Värmland. Ja. Alltså det är utanför 4 mil nordväst om Karlstad. Wow. Värmskog heter det. Värmskog, tycker jag låter trevligt. Mm. Finns det några trevliga Värmlandstroll här? Det är massor av troll. Gör det, förstår det. Och fullt med små vackra hogormar i gräset hoppas jag. Ja, det är inte emellanåt. Emellanåt? Ja, man ser dem inte varje sommar, man ser emellanåt så ser man det. Oh, de är vackra. De är fina. De är riktigt fina. Men de är ganska skrämmande då. Nej. Men min brorsas kvinnas son, vad är det man nu kallar sånt för? Ja, det vet jag inte ens. Han tar upp ormarna utan oh. Det är jätteroligt. Han gör det? Ja. Mm. Han har aldrig blivit biten nej, då? Nej, vi kan plocka upp dem. Pussar han på dem också? Nej, kela med dem. Det tror jag inte. Jag har inte sett dem göra det i alla fall. Och du vågar inte göra det? Nej, men det är om djur. Olika, alla möjliga djur. Mm. Nej, jag är verkligen det. Mysiga. Natur, tycker jag om naturen. Ja, man kan säga att hogormarna är ju inte mer skrämmande än Charlotte Perrelli. Det låter det vara osäkt. Men alla de här fina trollen i Värmland, jag tänkte där att värmländska trollen på slätten som trippar på tå. Nej, det är just det, är flickorna från Småland jag tänker på. Är det de du tänker på? Ja, ja de. Ja. Men det måste finnas någon värmländsk version av dem någonstans. Ja, det kanske är liksom de här, vad heter de då, trientor på, långt bort i vägen, någon sån här Fröding-dikt. Finns det väl någonting sånt i? Fast det kanske ja. Inte handlar ju som troll, det vet inte sjutton. Nej, säkert eller... inte. Nej, jag vet inte. Det är Värmlandstroll. Ja, de kan vara rätt söta. Tänk på Hugo-trollet, han var jättesöt. Du vet, Dagsbens Hugo. Okej. Ja. Eller har du glömt honom? Nej, jag bara tänkte på, Vilket troll är det? Det han som man kunde, alltså, det var också på Lars och Anders tid, du vet det där Hugo-trollet som man kunde ja. Hoppa i skogen och hit och dit. Du vet han som det var på tv med, då man klickade på telefonen. Jag tror att du faktiskt ser någonting framför mig. Ja, sött troll, mörkt hår, stora öron. Ja. Fan, det är ju 20-årsjubileum för honom också ju. För Hugo-trollet? Ja, det var ju 94 som det dataspelet slog igenom. Vad mycket jubileum det är, vad mycket vi har att fira. Ja, men det har man alltid om man vill det. Ja, om man orkar och hinner. Ja. Egentligen så borde man fira mer än vad man gör. Ja, det är sant. Det är verkligen sant. Det firas för lite. Firas för lite. Och hyllas för lite. Mm. Det borde man göra mer. Fram med skumpan utan alkohol. Mm. Fram med sång och dans. Ja. Jag dricker ju inte så att jag tar alltid alkoholfria. Ja, men det är bra. Ja, jag känner mig väldigt skonad. Ja. Det känns ju som att jag har gjort rätt val. Det känns inte som att jag har missat någonting. Nej. Jag har ju förskonat mig från många baksmällor och... Verkligen! Alltså, absolut. Det är klart att man... Jag känner rätt många personer faktiskt som inte... Dricker. Som inte dricker. Och i synnerhet på den tiden som jag bodde i USA. Som inte liksom bara så här, men de var liksom mer så här... Hade olika, ofta då olika renlevnadsidéer av olika slag. Men liksom ändå olika teorier om tillvaron och inte drack. Det tyckte jag. Nej, jag såg aldrig något. Det var man inte liksom. De var inte så fulla i New York. De var ganska nyktra faktiskt. De var rediga av sig. Här är det fulla människor överallt. Ja. Det här är mycket värre. Mm. Och det är som vi sa tidigare. Där, alltså att det är ju faktiskt betydligt mer våldsamt här på kvällarna än vad det är i New York. Ja, det är, jag vet inte om det är svårt att säga, men procentuellt kanske det är det. Ja, det är det nog faktiskt. Det är nog, för New York är ändå större än Stockholm. Ja, liksom, det är ju, ja. precis. Att det är verkligen mycket mer procentuellt större här, våld. Och då är det lite synd att tidningar och nyheter vi får att låta tvärtom. Som att USA är så himla våldsbenäget och Sverige är så lugnt och trevligt. Och så ser man folk blir nedslagna här. Och då undrar man liksom, varför ska man ljuga? Ja, visst är det sant. Jag vet inte hur det ligger till, men det vore intressant att jämföra den statistiken och hur det ser ut procentuellt rent liksom, utifrån befolkningsmängden, om man säger så. Det är sant.
det här det genuint trevliga som finns i New York. Där var folk så här öppna och glada och liksom verkligen, och vilken service det är i butikerna också. Ja, det är en viss skillnad faktiskt. Det är en väldig skillnad. Här får man typ be om ursäkt för att man ska handla ibland. Jo, det är lite konstigt. Det är det faktiskt. Det händer med man ska du ha någonting? Som att de som är liksom butikspersonalen är mer, det är de ska respekteras mer än själva kunderna. Ja, det är en märklig. Ja, det är lite märkligt. Borde vara jämvikt där emellan på något sätt. Det vore verkligen, alltså det är lite konstig pejl alltså. Man känner att det är liksom lite underlig konstruktion. Nej, men det är så trendängsligt det där. Det är det som är problemet faktiskt. Det är känsligt liksom, ängsligt. Ja, frågan är också då, alltså, de som heter det, ska du ha någonting? Liksom kontrollerar man om någon snor eller vill de kontrollera om folk är intresserade? Det är ingen vidare smart sätt. Nej, du menar du tänker på attityden? Ja. Ja. Musiken. Ja, men alltså musiken, konst, men allting. Det är ju liksom, men det är klart, det är en fantastisk, inspirerande stad att vara i. Och man kan gå på roliga musikaler. Ja, det kan man göra. Och på disco, all night long. Och sen, alltså tunnelbanesystemet tycker jag är bättre ordnat där än vad det är här, alltså. Ja, det känns mer organiserat. Det är väldigt enkelt, det är inte några obegripligheter. Nej, här är det mer kring i krok, tycker jag. Ja. Det där var det mer liksom. Men det är ju för att Manhattan är ju som det är också, det är liksom som bara... Manhattan är ju bäst. Det är ju liksom upp... Manhattan är ju så vackert, det är ju så underbart där. Ja. Det känns som hemma. Ja, det är väldigt lätt att känna sig hemma i New York faktiskt, väldigt lätt. Känner sig hemma snabbt, så kan man säga. Ja, man liksom känner att här är my place. Det är alltid lättare, har jag kommit fram till, när man förstår hur saker och ting hänger ihop geografiskt. Alla städer som man åker till, och som man får liksom en överblick av, eller om, eller vad man säger, är väldigt lätt att känna sig hemma i väldigt fort. När det blir liksom för oklart vart man befinner sig i förhållande till andra saker, då tycker jag att då känner man sig bara... Usch! Jag var i Shanghai exempel, nyligen. Hur var det där? Det var obegripligt egentligen liksom. Nu var jag, det var ju så otroligt kort tid, det där liksom i 2 dagar. Så det går inte att säga någonting om det, men jag har inte en aning om vart jag var. Men faktiskt i huvud taget, det är fruktansvärt stor sal. Det kan jag tänka mig att det är. Jag vet faktiskt inte vad det var. Vi var i Shanghai. Shanghai Surprise. Och spelade liksom på något som heter JC Jazz Club. Som då en... Ja, som är väl en av de viktigare jazzklubbarna där. Men det är väldigt... jag vet inte vart den var rent geografiskt. Liksom, i förhållande till något annat har jag inte en blekast aning. JC är ju annars en väldigt populär R&B-artist i USA. Ja, JC. Les Beyoncé's kille där. Ja. Men för folk igen. Jo, men alltså, jag har varit där tidigare, så nu var det ju... Nu, det var ganska stor skillnad. Jag var där för typ 7-8 år sedan. Det är sån där. Och då fick man inte någon kontakt med någon överhuvudtaget. Det kändes som att vi är på en helt annan, som är på en annan planet. Och det var lite skrämmande. För så man tycker ändå att vi är på jorden och vi är alla människor. Ja. Men det var ganska obehagligt då att liksom känna att... Oj, vad svårt det är att få kontakt här. Men så var det inte nu. Nu var det mycket... Nu kändes det... Alltså, ja, jag ska inte säga mycket, mycket stor skillnad, men det var i alla fall skillnad och det var ju kul om man fick kontakt med några, så det kändes väldigt roligt. Man kunde liksom prata om hur det var och hur de har det och vad som händer. Så det var väldigt, det som sagt, som vi pratade om tidigare, det är väldigt viktigt att möta människor. Liksom, få mötas på riktigt, under ytan liksom, på något sätt. Bort från allt hur det ser ut på ytan på något sätt. Och då sett... Och det hade vi förstås gjort med några stycken och det var väldigt kul. Som du addar på Facebook såklart? Ja, faktiskt. Ja, Facebook. Ja, faktiskt. Jo, några av dem. Men det är inte, de har inte Facebook. Alltså, som här? Nej. Och jag kan inte mejla. Alltså, det är ju styrt av regeringen. Jaha. Så man kan inte liksom... Alltså Facebook och YouTube är ju... faktiskt förbjudet, men de har hittat andra vägar och hur kommer det sig? Ja, men det är väl farligt för regimen liksom. Finns ja, det kan jag tänka mig. Risk för att det läcker ut saker. Ja, det är helt, alltså det är jättekonstigt.
Det är ju självklart helt... Låter lite som Nazi-Tyskland. Ja, men det är liksom... Det är ju... Ja, nej, det är inte... Nej, det är mycket saker man kan ifrågasätta faktiskt. Verkligen. De lever under det hårda... Det var det jag tyckte var så obehagligt också. Och ju mer makt regimen får, desto mer förtrycker de sina minoriteter, till exempel. Ja, det kan man ju på Uganda. Och ändå så vill vi, ja precis, och ändå så vill vi liksom då, som vi som står utanför vill bara tjäna pengar och investera liksom, och bryr oss kanske inte så mycket om vad, vilka är det som får lida för det liksom, bara så länge vi får vårt. Nej, jag tycker det är mycket som är som känns, som var väldigt oklart med Kina faktiskt, som känns så här, eller oklart men som kändes obehagligt. Ja, obehagligt. Och så jag har väldigt svårt att ta ställning till om man, hur ska man tänka om det där? Man vill sprida sin musik och tänka att man, det är klart man vill nå de människor som man kan möta då och nå ut till att man vill nå dem. Men samtidigt så känner jag att jag vill inte stödja hela, alltså hela det som de håller på med helt enkelt. Så det är väldigt svårt, det är förvirrande. Man vill inte stödja regimen helt enkelt. Nej, det vill bara folket. Ja, precis ja. Och exakt ja. Och hur gör man då där? Det är det som är det svåra. Gör man det genom att inte vara där eller genom att vara där? Och, ja, vad vet jag. Man får försöka locka bort... det är lite som att få ut minkarna ur minkburarna utan att någon på pälsfabriken märker det liksom. Ja, någonting så. Lite så. Ja, det kan vara lite makabert, men det är en ganska bra jämförelse. Det är ganska bra jämförelse, ja. Och att man liksom ändå, man vill ju alltid tro att alla människor är människor innerst inne och att det går att nå alla liksom på något vis. Men det är väldigt, det är rörigt där känner jag. Där, ju äldre man blir, ju mer inser man att alla är faktiskt inte goda människor. Det finns för onda människor. Ja, det sorgligt nog. Liksom, man vill inte tänka så. Man tänker att, och man vill också ha förståelse för att det är klart att det finns, att allting har en orsak. Mm, och en baksida. Ja, precis. Att man, men, aj, jag vet inte. Jag vet inte. Och vem är det som ska, vem kan vi lösa? Jag kan ju inte lösa alla världens problem. Nej, men då nej, ska man då skit i det helt och hållet, eller ska man försöka så gott man kan? Det är klart, man måste ju försöka så gott man kan. Men frågan är, man måste ju också inse hur gör man? Gränsning, liksom. Ja. Hur gör man? Det är inte lätt. Det svåra är ju faktiskt hur man gör, för det enkla är alltid det svåra och man vet inte riktigt vilken väg man ska in. Va? Nej. Det är vägen in som är svår, det är inte vägen ut, utan det är vägen in som är svår där. Och kommer det i rätt händer och liksom... Ja, visst, precis. Får det alltså, som... vi hade ju tur, vi åkte dit nu, men jag pratade med igår faktiskt, när jag var i Finland. Finland. Jag pratade med en tjej som också hade varit där och turnerade med en vokalgrupp. Och de var ju tvungna att skicka alla sina texter i förväg. Och de hade massor av olika gig och hade inte bestämt reportör. Så de skickade liksom texter på 60 låtar. Så här som de fick och vissa kopplade. Så de fick inte spela vissa låtar. Och det var helt som de upplevde det. Totalt oskyldiga låtar. Men det gick inte. Och så var hem som konstnär och liksom hamnade i den sitsen. Ja, men det är klart. Jag... Många verk förstörs ju på grund av att folk lägger sig i och klipper bort här och sätter ihop där och sådär. Så det är... Men det där med oskyldiga sånger, det handlar väl också om att vissa regimen är lite så här att den här låten kan vara till skada för oss. Eller... Ja, eller det kanske har något hemligt budskap eller någonting sånt. Det är ganska hemskt att det ska vara så alltså. Mm, det är ganska så hemskt. Att det funkar så idag 2014. Mm. Det är liksom, hade varit för 100 år sedan hade det varit en sak, men att det är idag. Ja, det händer fortfarande i högsta grad. Det är bara att kolla på hur man håller på nu i Uganda. Mm. Man skäms ju för dem. Mm. Alltså hur kan det gå bakåt så på det sättet? Ja, det ja visst precis bakåt. Ja. Ja, det är sorgligt. Det är verkligen hemskt. Det är liksom så här oförståeligt att folk vill gå, eller att de tänker på det sättet att de går bakåt. Ja. Och då kan man fråga sig, vad är nästa steg? Ska vi dra in kvinnlig rösträtt? Ja, just det. Eller kanske de redan har gjort det här, vad vet jag. Okay. Liksom, eller ska vi dra in alla rättigheter överhuvudtaget? Ja, liksom. Visst, det är konstigt. Och liksom, man tillåter det, och det är märkligt alltså. Ja. Och man tycker liksom att musiken som du och jag håller på med, den ska liksom, musiken ska ju också funka... Inte bara som konstverk, utan som en medlare mellan folk. Ja. Det är också lite meningen, tycker jag i alla fall. Ja, visst. Ja, men det handlar ju om kommunikation.
Det är ju det, man vill ju kommunicera med, man vill på något vis sprida någonting, någonting som man tror på eller en känsla eller någonting som gör att det ska bli bättre i världen faktiskt i grunden. Mm, det är det som är grundtanken faktiskt. Ja, faktiskt, det tycker jag ändå. Och då känns det lite tungt när det liksom blir att... Att det går bakåt, ja. Ja. Alltså, rättigheter som människor har haft, nej, de, nu är det klart, nu är det över. Exakt. Ja, men exakt. Adjö, det ljuva livet. Ja, bye, bye, demokratin. Ja, hej då, liksom. Det är hemskt. Och sen också, då känner man så här att, vad är nästa steg? Hur ska man förhålla sig till det här? Och hur ska man kunna göra det ännu bättre? Då blir det ännu svårare. Mm. För det blir så precis, mycket fel från alla håll och kanter. Ja, exakt. Och blir mer trängde. Det var också det som det pratade faktiskt om i Kina också, att man ju mer trängde en minoritet blir, desto mer då händer att någon flippar eller det blir våldsam på något sätt, och då får de ännu mer vatten på sin kvarn. Titta, de här människorna är konstiga, de är knäppa, det är fel på dem. Ja. Alltså rasism är ju en... Det är en sak att tycka att människor gör liksom fel saker och att man måste skärpa sig, man måste respektera varandra, vilket ju är skärpa. Precis. Men sen det borde vara det. Dömer, alltså, men rasism, det handlar ju om att döma någon för att faktiskt se, för att man bara, att man sett, man har bestämt sig för att, jaha, oj, så där ser du ut, alltså tillhör du, alltså ja, är du på ett visst sätt. Precis. Och det är ju liksom katastrof, ja, faktiskt. För man kan inte dra alla människor individer. Nej, och vi måste lära oss se varandra som individer med liksom med ömsesidig respekt. Precis. Och för alla de olika sorters individer vi är, med allt vi har i bagaget, för vart ifrån vi än kommer, hur vi än ser ut, att man liksom att man möts med ömsesidig respekt och inte bara säga hej, du ser ut så där och du är dålig. Då är du dålig. Ja, men precis. Du är dålig, helt. Och det är ju just det här som är grejen, att man liksom på något sätt har gjort ett lag för onda och sen ett lag för offer. Ja, ja, det är väldigt intressant. Kan man forska mer? Jag kan säga att jag känner mig så... Där känner jag mig i viss mån oinsatt. Och jag kan ju själv säga att jag är ju miljöpartist. Jag hejar på dem, för de tycker jag passar mig bäst. Mm. Om jag måste välja liksom. Ja, visst, för miljön är inte heller den bästa här, så att jag tycker ju att det är någon som... Ja, men det är ju vilka huvudfrågor man har, och jag tycker också att det är kanske den viktigaste frågan överhuvudtaget. Ja, faktiskt. Miljön måste vi vårda. Om vi inte har någon jord att vara på, då har vi inte ens någonstans att bråka. Nej, ingenting blir det. Så miljön är egentligen, det borde vara det grundläggande egentligen. Det är konstigt att folk liksom skuffar undan det. Och det var någon som sa på tv, någon sån där, någon politiker som sa det att, ja, men det här med att plocka upp från gatan, det är inte lika viktigt som att göra det och det. Och då känner jag så här, men hallå, vi som inte vill ha skräp på gatan då? Mm. Vi som faktiskt betalar för att det ska vara rent och fint här. Mm. Vad ska vi vara då liksom? Det är inte skönt att det ligger gamla blöjor och pappersburkar och skit på mattorna. Det är ju inte det liksom. Nej, det är klart. Det är så stor, det är helt vetenskap. Ja, visst. Allting. Vi måste ju... Ja, det ingår ju faktiskt i hela vår... Det är hela systemet. Men jag kommer ju inte ihåg låten. Jag kommer ihåg den. Jag guidar dig. Ja, du får sjunga då. Hal som en år. Pojken som hon tänker på är han som en år. Jaha, okej. Okay. Hur jag än flyttar och skärmar. Så glider han alltid bort från mina armar. Jag tror nog att han läser alla kärleksbrev jag sänder. Men han glider ändå alltid ur mina händer. Nu kommer det. Han är hal. Han är hal. Och kommer det. Pojken som jag tänker på är hal som en ål. Han är hal. Du kan det. Han är hal. Pojken som jag tänker på är hal som en ål.